Racingsportskanalen presenterar bästa ka-chow-ögonblicken. Wow! Blixten McQueens slagord ka-chow har fått sitt eget liv. Ka-chow! Nummer 5. Fansens favorit. Fans stora. Kör McQueen! Ka-chow! Som små. Vi är dina största fans! Ka-chow! Använder det för att heja på sin favoritracer. Ja. Nummer 4. Övning ger färdighet. Ka-chow har inte alltid suttit som en smäck för Blixtens största fan. Ka-ching! Men när Blixten behövde det som mest... McQueen är helt körd idag. ...levererade bergen ett perfekt... Ka-chow! Nummer 3. Härmapan. Det sägs att imitation är den ultimata formen av smycke. Ka-chika! Nej, men han kör min grej. Ka-chika! Ka-chika! Allihopa! Ka-chika! Ka-chika! Nummer 2. Ka-wow! Har Kyla Köping gett mig en skön look, eller? Jajamän! Ka-cha! Sally prålar alltid till det precis lagom. Ka-chow! Och nummer 1. Klassikern! Det är många som idag använder ordet ka-chow. Men ingen säger det bättre än Blixten McQueen själv. Yeah! Ka-chow! Ka-chow! Ka-ching! Ka-chow! Ka-bing! Ka-chow! Ka-chow! Vad är det där? Bara en grej jag lät göra inför det här loppet. Ja! Ka-chow! Härnäst i Racingsportskanalen.